Fiske handlar ofta om planering och kunskap. Men ibland är det lika bra att bara släppa taget. Idag är det inte vi som ska välja var vi ska fiska. Det är nämligen hunden Bodil. Vi har skaffat en karta över hela Eksjö kommun som vi kommer placera ut hundgodis på lite här och var. På både små och stora vattendrag. Sen är det upp till Bodil. Vart kommer hon välja att vi ska fiska? När Bodil valt ett vatten så kommer hon även välja hur många fiskarter vi blir tvingade att fånga i det här vattnet. 1 till 5. Ja, det är Bodil som bestämmer hur svårt det här kommer bli för oss idag. Och bäst av allt, hundgodiset, den kommer från vår sponsor Mera Pet Food som är ett familjeföretag sedan 1992. Och de gör inte bara hundgodis, de gör även miljövänligt och hållbar hundmat. Som jag vet att Bodil bara älskar. Det känns lite sådär halvläskigt att bara släppa kontrollen till någon helt annan. Så har vi otur nu, då kan det här sluta i en riktig tragedi. Oh, stor! Den bara går. Tänk att du stor abborre. Jag vet inte, den bara går. Du får inte tappa. Nej, den bara går. Och det bästa sättet att fånga många fiskarter när man bara ska släppa kontrollen, det är att använda vårt multimeter och bara meta upp dem. Men släppa kontrollen slutar inte där, utan jag ska även följa med Let's Feast på hans jungfrutur, på hans hemmagjorda nya båt. Han har inte testat innan, men en liten knorr. Han har gjort den med enbart lim. Men nu så ska vi ta och svara på era kommentarer och hälsningar. Och Albin, han skriver en kommentar och han vill ha en hälsning av oss för det hade varit sjukt kul. Så hej på dig Albin, jag hälsar från Tobias som är långt där borta. Men ja, hoppas du blir glad över den hälsningen. Vi har Gustav som kommenterar och undrar vad vi rekommenderar för bete till stor gädda. Och jag fick ju precis en gädda på hela 9,4 kilo och 102 cm på en fatnose. Så jag skulle säga att en fatnose är ett jättebra bete för en stor gädda. Vilde skriver en kommentar och vill ha en uppdatering på dammen nu! Så här kommer en liten uppdatering. Dammen är helt tömd på vatten och det är en stor grävmaskin som har varit där och härjat runt. Mer om det kommer i en film framöver, Vilde. Men nu är det dags att låta Bodil äta mat. Här har vi en jättegullig hund som heter Bodil. Och det är hon som kommer avgöra idag vart vi ska fiska någonstans. Så jag hoppas nu Bodil att du väljer bra ställen till oss. Det är väl vi värden då, jag och Tobbe, eller hur? Och här har vi då kartan som Bodil kommer få välja vatten ifrån. Och vi kör i Eksjö kommun och det är för att både jag och Edvin är uppvuxna här. Det finns ju några nitvatten här vi kan få och en av dem är Soljan och den är jättestor och fisken är oftast långt ute där så den hoppas jag att Bodil inte väljer. Eller vad säger du Edvin, är det någon sjö som du vill fiska i istället då? Det finns ju många heta sjöar här och ja, de här stora håller jag med om, de är inte så heta, men det finns ju många sådana här små sjöar här, sådana här små pluttar och åar mellan sjöarna. Det tror jag är hett. Det finns ganska många spännande vatten runt Eksjö som Bodil kan välja. Och Eksjö, det ligger i Småland och det är södra Sverige. Så det finns inte jättemycket röding, harr och sikar och sånt här. Däremot finns det gott om mött, sutare, brax, sarv, löja. Bodil ska inte bara som sagt välja var vi ska fiska. Innan vi får gå vidare till nästa sjö ska hon även välja hur många arter som vi ska fånga på den där sjön. Och här har vi då maten från Mera Pet Food. Och det bästa när man ska göra sådana här viktiga beslut är att ha riktigt goda godisar till hunden. Och de har ju massa olika varianter. Men de här två, det tror jag... Ja, vilken vill du ha, Bodil? Ja, lukta då. Det lutar åt sill och potatis eller insekter. Alltså, det är jämnt. Hon vill ha båda. Nej, det blev sill och potatis. Hon tryckte ner truten i hålet där, så det blir det. Börjar vi med att placera ut lite godis här på sina ställen så vi får reda på vilken sjö vi ska åka till innan vi vet hur många arter det blir. Okej Bodil, nu är det dags för det stora valet här. Nu kommer jag släppa dig så får du gå och ta godis på kartan där. Är du med? Varsågod, varsågod. Ta bra sjö, ta bra sjö! Nej, hon tar alla sjöar! Vad gör du Bodil? Vilken var först? Bodil! Så mycket ska vi inte fiska.
Jag tror att Bodil tar upp sådana 10 godisar på 5 sekunder. Så vi måste ringa kontrollrummet här och kolla på slow motion bilderna, precis som i fotboll, och se vilken sjö det var som Bodil tog. Ja, varrummet och kontrollrummet har svarat. Och Bodil har valt en sjö som heter Ingarpasjön. Och jag har aldrig metat där i, men jag har hört att det ska finnas mycket betesfisk där. Så ja, det blir intressant att se vad multimeterna går för. Och om Bodil har valt ett bra val. Det var duktigt att du inte tog soljen. Ja, du visste det. Får lite belöning här. Så hur många fiskarter ska vi fånga då? Det får vi se. Lägger vi ut sådana här A4-blad vi har skrivit nummer på, 1 till 5. Och så gör vi samma sak här då och lägger en godis på varje nummer. Förra gången så var det ju sill och potäter, men Mera Petfood har ju många olika sådana här roliga smaker. Och den här är faktiskt gjord på insekter, så den får bestämma. Den luktar inte insekter, den luktar lite sån där fiskmat faktiskt om jag ska vara ärlig. Jag kan lägga det här i mäsket så vi får mer. Nu är det dags, Bodil. Välj hur många fiskarter vi ska ta. Ta inte 5:an. Varsågod. Varsågod. Hon förstår ju inte. Nej. Ja! Eller... Hon tog 2! Bra jobbat, Bodil. Bra jobbat. Nu ska vi bara ta och packa metersakerna och sen så bege oss till sjön. Nu hoppas jag att det här var värt det, för vi var tvungna att gå igenom vassa träskmarken för att komma hit. Men det ser ändå hyfsat bra ut. Ja, det tycker jag, men det är ju så här när man ska till såna här riktiga sumpsjöar. Det är nackdelen att det är svårt att ta sig dit och hitta ett ställe att komma ut på. Men om man väl gör det, då kan det faktiskt leverera riktigt bra. Vi kommer börja fiska en liten vik här och just nu så är det våren / försommaren. Och då är mycket av betefisken nära land, bland växtligheter, bland näckrosor och sånt. Så jag tror att vi kommer att få de där 2 arterna ganska snabbt. Det är ju lagom med sump här också. Jag sjunker ju ner hela tiden. Det är så här en massa tuvor och så... Nej! Behöver du hjälp eller? Bodil alltså, hon visste att det var sump här. Hon skulle bara jäklas med. Men kolla här. Det här har vi att leka med och det var inte kul. Det är ju sankmark överallt här, men vi har hittat några stenar som vi kan stå på och tackla upp de här multimeterna så man får lite fast mark under fötterna i alla fall. Det är tur att de här multimeterna är så himla smidiga att ta upp. Ta bara max 2 minuter från ihopfällt spö till att man kan börja fiska. Det var inte riktigt vad jag hade förväntat mig med sån här riktigt sån sumpmark. För det är jag ju inte alls bra på faktiskt. Att fiska i och gå i och sådär. Så Bodil, du skulle tagit soljen istället. Den är stor och dålig, men då kanske inte jag hade sjunkit ner. Finns det ett sånt där snabbfäste som man bara drar ner den där saken. Tar på linan så det blir en typ en ögla och sen så drar upp fästet så sitter det. Det är skillnad mellan sådana här multimeter och sådana här helt vanliga metspön man kan hitta på typ fiskbutiker eller Biltema och sånt där. De har ju bara en ögla längst fram som man måste knyta och så klippa av och knyta om och hålla på hela tiden. Det är mycket bättre med sådana här snabbfäste. Problemet i den här första sjön, det kommer inte vara för de här 2 fiskarterna. Det kommer vara att komma ut och kunna fiska ordentligt. Men jag sa på det lilla flötet som är 2 gram och sen så har den lilla kroken på här nere som är storlek 12 och sen kommer jag sätta på typ 2 maggot på den här. Och det finns ju ingen regel utan undantag, men jag tycker maggot är bäst för att bara fånga mycket fisk och mask och det är bättre om man ska ha de riktigt stora. Jag kommer Edvin, jag börjar bli lite fiskesugen nu då. Jag tror du kommer ända ut. Jag hoppas det, men här borta tycker jag ser hetast ut, lite till vänster där. Ja, men jag tycker jag med, men jag går till höger så vi står bredvid varandra. Nej, det är gungfly kommer nu! Det är ingen botten, det är så här som man bara flyter. Men här går det bra för mig. Ja, verkligen. Men Edvin, skräv inte fisken, var lite tyst. Ja, men hur lätt tror du att det är att vara tyst då? Ja, för dig är det svårt. Ja, här går det jävligt bra att vara, Edvin. Ja, men du skriker ju själv ju. Ja, men här är fast mark. Här kan man bygga ett hus som man vill. Så det är väl bara att ta första kastet och hoppas att det är lite fyrar inne här. Alltså vi kan ju skrämma iväg alla fiskar. Eller så är det bara sump. Nu laddar jag på med 3 maggot här. Jag vill ha en stor typ sutar eller brax eller någonting här. Titta här Edvin. Jag har hittat en hel, jag vet inte vad det är, äckeldjursamling på det här näckarbladet. Det är hur mycket typ skalbaggar som helst. Aldrig sett någonting så här äckligt. Det kändes som jag fick en på mig. Jag vet inte vad det är för någonting. Men äckligt är det. Det får vara där.
Hunden Bodil alltså valde enda sjön i hela kommunen som jag vet har haft reduktionsfiske. Och det innebär att man tar upp all vitfisk för att vattenkvaliteten i sjön ska bli bättre. Och Edvin, han såg faktiskt när han gjorde det här förra hösten och skickade bilder till mig med fullt med fiskar i en stor container. Och jag trodde inte att det skulle spela roll, jag trodde fortfarande att man skulle kunna få en hel del fisk här i, men tydligen inte. Och dessutom har det blåst upp till storm. Vi testade viken här borta, inte pet, gick längre bort, det här är storm för att gå dit och fiska. Men vi har ett S i rockarmen och den lite mer vindskyddad vik som är lite djupare, lite längre bort med en brygga. Så det vill bara hoppas att den bryggan kan leverera. Har vi kommit fram till den här bryggan så vi trodde vi kunde fiska utanför, men det är för grunt där, så innan vi plockar upp spöna ska jag testa om det går att stå här ens. Jag är osäker på det, kan bara vara... Men hjälper du med, sliter du upp med Matilda? Ja. Det går. Ja, det gick. Jag trodde jag skulle bara försvinna. Det går faktiskt här i alla fall. Det är ganska stort. Tommy! Ja. Där blev det som ett svart hål så jag bara försvann. Jag tror verkligen på att gå här i vassen där det är stabil mark och mycket rötter. Och gå där ett tag. Ja, men det gick bra. Du Tobbe, jag kör på min taktik. Jag hoppar bara i istället som jag gjorde innan. Ja, det gick ju med bra. Jag gillar inte det här alltså. Det här var inte den lättaste sjön att fiska i. Det kan jag skriva upp på en lista eller någonting. Nu! Jag har! Tobbe! Tobbe! Jag har en sarv! En sarv har jag! Ja! Jag fick en sarv! Yes, vi lyckades! Och få en fisk. En liten sarv, vad fin den var! En sån här riktig liten guldfisk som man vill ha. Woho! Första arten i första vattnet avklarat. Nu ska vi bara lyckas fånga en till. Den här lilla guldfisken får gå hem igen. Hej då! Ska vi se om det bara är sarv där eller kanske andra fiskarter med. Jag har fortfarande hugg i lappen. Åh, jag har den! Åh, stor! Nej! Nej! Jag fick ett... Åh, hål! Nej! Tobbe! Tobbe, du försvinner då! Hjälp! Nej, för... Jag kan inte röra mig! Det var som jag innan, men paddla med knäna och hoppas på det bästa. Ja, men jag står ju med knäna i kors. Va? Ja! Varför står du med knäna i kors för? För att jag tog ett nytt grepp när jag trillade. Vänta, kanske. Och jag kom upp med en fot. Då är du på god väg då. Ja. Kom du upp? Ja, jag kom upp. Jag är uppe. Och jag har en sarv. Sarvbo. Men det här är ju farligt typ på riktigt. Ja, det är det. Det är liksom inte, alltså jag kan inte komma liksom och rädda dig heller liksom, för att då sjunker jag också ner. Då blir det ännu farligare. Men jag släpper i den här sarven nu. Det var ju fint, men det var ingen ny art. Så den får gå hem. Jag har den! Ja, det är som vanligt. Det är det enda sarv vi har fått nu. Sarv. Konstantinopelsarv. Hela tiden sarv. Skulle fånga 2, fångade 1. Jag tror att Bodil valde för svåra sjö till oss. Vi klarar inte att fånga 2 arter i den här Ingarpasjön. Alltså. Vi får helt enkelt ge upp och be om en ny sjö. Dags för omgång nummer 2 och jag är lite nyfiken på vad man väljer för sjö nu då. Ja, jag ser hon står där borta och förnular på gräsmattan här, så vi får nog locka hit henne. Så fort hon får se sill och potatis, då blir det nog fart. Nu är det dags för omgång 2 här, Bodil, så du var riktigt duktig förra gången. Så jag hoppas du gör ett bra jobb igen. Är du med? Varsågod, där! Nu tar den! Där, hon tog mitt eksjö! Bra! Det var bra! Du tog inte soljen, det är bra. Hon tog hundsnäsen. Tog en hundsnäsen. Såg att hon tog hundsnäsen. Oj, det är bra. Hundsnäsen, det är ditt egna hem va? Ja, det är väldigt nära här, det visste du. Åh. Så nu är det dags för arter här. Är du med? Varsågod, där. Varsågod. Det blev 3.
Eller? Tog hon den? Ja. Hon tog trean. Jag trodde först hon luktade och sen tog 2. Jag tänkte, men de gav oss lite mer challenge nu. Nej, det är sill på täter. Då tar man inte och luktar på alla. Då stryker man hel. Det är ju skönt att de här multimeterna är så smidig att plocka upp och plocka ner. För nu blir det att plocka upp dem igen och bege sig till sjön. Nu känns det mycket bättre här. Alltså den här sjön, jag ser faktiskt redan från början Tobbe att det har vakat några gånger redan direkt när vi kommer ner. Så det här är skillnad. Ja, katastrof förra sjön, men vi har faktiskt ett S i rockärmen redan från start och det är den här gröna hinken. Här har vi en riktig godishink alltså. Vi snodde Bodils mat bara för att hon gav oss en så dålig sjö första gången. Så vi tog maten för henne. För jag tror faktiskt att det kan funka till att mäska med. Så har vi med oss lite vanligt mäsk också. Och här har vi lax och ris, men här har vi faktiskt insekter och ris också då. Men insekter, det äter ju de här möttarna eller braxarna eller vad det är vi kommer fånga. Så det passar ju perfekt. Börjar vi med lite vanligt mäsk här. Jag har inte så mycket, men jag tror faktiskt att det räcker här. Tiden är ju knapp på grund av fiaskot i förra sjön, så det är väl bara upp med påsen. Den är ju bra förseglad. Men det är för inte hundarna ska så här hugga upp den innan man ens ger dem maten. Så ja! Det är bra att man kan göra blötfoder av det här. Ja exakt, kolla du, det här är ju alltså hett med pellets. Och nu är det viktigt, precis som man ska göra blötmat, att blöta det här. För att annars kan man inte krama bollar, men jag tror jag fuckar upp nu. Tog du för mycket vatten? Tog för mycket vatten så det blir en Men vi har ju inte mer mäsk Tobbe! Alltså du hade ett jobb! Får vi blanda upp här Tobbe? Jag kan säga att det luktar verkligen mycket av den här hundmaten. Knäpper vi en majs också. Det är alltid bra att ha i mäskblandningen. Lite majs, det gillar mörtarna. Kör vi en burk majs. Sådär. Blandar om. Det här blir den hemliga Team Galant-blandningen på mäsk tror jag, helt ärligt. Insekter, majs och allt möjligt. Har jag kramat 5 stycken apelsinstora bollar som jag ska förmäska med. Och tanken är att vi ska kasta ut här först. Och sen ska vi gå lite och fiska, för det tar cirka en halvtimme innan mäsket börjar verka. Och sen när vi fiskar en halvtimme då kommer vi tillbaka här och förhoppningsvis kan vi dra några arter som är lite svårare, såsom brax och sutor och sånt, som man helst måste mäska in. Så 4 meters multimeter kör vi med, så jag tror att vi kommer nå någonstans där ut med det. Så. 3, 4, 5. Perfekt, nu kommer de känna doften av hundmat. Jag tror vi var lite för snabba och kasta ut de här bollarna med hundmaten i, för de var nog tvungna att lösa upp sig. Nu är de sådana kulor som flyter, så ja, jag får kasta ut den här som jag liksom har mosat ihop istället. Så då. Och så får, jag tror de kommer liksom, om ett tag kommer de bara sjunka upp. Så den kommer plog mot där. När jag var yngre så började jag typ min meterkarriär i den här sjön. För varje tisdag så hade den lokala fiskeklubben ett seriemete. Och då var en tävling varje år här omkring. Så jag vet ganska bra hur man ska fiska. Och här är det faktiskt lite mer lättillgängligt. För det är inte lika mycket vass här och det är även djupare, närmare land. Så jag tror mycket mer på det här stället. Så det är bara att hålla tummarna att vi kan fånga 3 stycken arter här nu. Men du, Edvin, vet du vad jag känner? Är det gungfly eller? Det är dock gungfly här. Det är ju, vad heter det, vattensäng. Nej, inte här också. Det är brutal gungfly, Tobbe. Men jag tror man kan få fisk typ på direkten här. Tror du det är så bra här? Ja. Jag har faktiskt aldrig metat här. Men det ser bra ut. Det håller jag med om. Det ser jättefin kant. Jag har den här. Är det sant? Så lätt. Jag hade den. Det vet jag faktiskt inte. Jo, det hade jag. Nu har jag. Där! Jag har den! Vad är det för någonting? En mört! En mört. Minsta mörten jag sett. Men en mört är en mört. Så jag är ganska säker på att vi kommer få både fler och större mörtar här när vi metar. För det är en ganska vanlig fisk om man säger så. Men det är en art av 3 på direkten alltså. Titta vilken praktfisk för en stor abborre att äta den här. Fin betesfisk. Kom igen nu Hundsnäsen, leverera lite arter här nu då. Det är ändå multimeter vi har. Det är ju multipla species det är till för. Oh, jag har den! Nej, jo det var en mött såklart. Man ser lätt att den mött på grund av att den har sån där rött öga. Det är inte alltid de har det, men oftast har de det.
Så med den här arten vi redan fått så 1 av 3 är klara. Vad är det här? I ena sjön får vi bara sarv och andra sjön får vi bara mört än så länge. Det är liksom... Kan jag inte bara få olika? Jag vet! Jag kom på en bra idé. Vi sätter på en mask. Då kanske vi får abborre eller brax eller något sånt. Det gäller att vara kreativ i fisket och det känner jag att jag var nu. Nu åker de stora grejerna på här. Metmask. Det tror jag ger andra arter en mört. En ganska rejäl mask här. Nu är masken på här. Och när man köper ett multimeterkit så följer ju med en maskspade. Men på sådana här allvarliga challenger så kan man inte lägga tid på att gräva mask. Utan då får man vara lat och köpa en maskburk faktiskt ibland. Nu hade du. Det var en massa. Nej, det är små. Ja, det är mycket små. Det är mycket små mört i sjön alltså. Nej! Lite större mört. Ja. Men det är... Alltså då... Det är automatisk avkrokning idag. Och bara en fiskart i en sjö. Vad är det här? Det är som att Bodil hon har kokat ihop någonting för att vi ska... Att det ska vara svårt för oss. Vi behöver utmaning. Det måste vara det. Ja. Jag fick en som inte är mött! Jag fick en som inte är mött! Vad tror du att det är för någonting, Edvin? Du, det glimmar guld där borta ser jag och röda fenor. Det är guld och gröna skogar nu. Ja, det är sarven igen här då. Det fick vi innan, men det är ju ny sjö så nu behöver vi bara fånga en till fiskart den här sjön. Och mött och sarv, check. Nabba, det borde inte vara. Jag har den! Nej, det var en mört. Det var en mört. Men det är kul att det börjar nappa på rejält nu här, Tobbe. En sutare eller en abborre borde vi få. Eller brax. Någonting kommer vi få. Där! Nu! Det var en mört igen. Jag fick också en mört på löpande. Det är ju dubbelmött där. Och här är den faktiskt lite större. Jag skulle inte säga att det är en stor mött, men vi frittade lite och började få dem. Helt galet här. Bara slänga ut. Vänta typ 5 sekunder. Nu hugger det. Ska jag bara vänta till liksom. Där har den tagit, inte tillräckligt, men nästan. Och så bara tar man dem. Där har Tobben. Nej, det är sjukt. Nu hugger det. Team Galant från framtiden här för att berätta om en riktigt rolig nyhet för er som bara älskar att meta och är mellan 7 och 12 år. Nu kan du ansöka till Team Galant Multimeter Cup. Det är en ny, spännande och rolig metertävling för barn som blir en del av vår nya programserie på Kanal Gratis YouTube-kanal under 2026. Om du blir uttagen får du tävla mot andra barn i din egna ålder framför kamerorna. Det enda du behöver göra är att meta en massa under sommaren, träna och ha kul. Det här är bara en positiv, glädjefylld och rolig tävling där barnen får komma ut och lära sig om naturen och samarbete. Så vi två hoppas att ni redan nu ansöker på kanalgratis.se/mmcup. Hoppas att vi ses på Sportfiskemässan 2026 för det är där första uttagningstävlingen kommer att vara. Tjena, ute och filma. Filmar du? Vad metar du mött? Ja, vi metar med lite multimeter här, va? Du behöver nog multivitamin som till din hjärna, tror jag. Vi får väl... Stor! Hej då, August! Stor! Hej, prata med August här så går stor. Edvin, vad är det? Ingen aning, stor! Är det bra? Du får inte tappa den! Du får inte tappa den! August, så fort August ringde då small det stort liksom. Jag tror det kan vara en bralle, Tobbe. Jag tror det kan vara en brax. Tror du det? Ja, men vi har inte sett den än. Den bara går. Tänk en stor abborre. Jag vet inte, den bara går. Du får inte tappa. Nej, den bara går. Jag kan inte göra någonting. Fast det känns för lugnt för en borre. Vad kör du med mask? Nej, maggot. 3 maggot kör jag med. Du står borre. Det är en fin borre. Och det är jättefin. En fin borre. Det är ju riktigt fin. Ja. Den här måste vi ha, för det är den här fisken vi behöver. 3 arter. Kom igen nu. Kom hit nu, finborren. Kom igen. På maggot alltså. Tänk om jag tappar den. Nej, det får du inte göra. Nu har jag ju tafsen. Tar du den? Ja, du tar den även. Jag har den. Vilken fin abborre.
Det är en riktigt fin abborre alltså. Ja, avslutar på sjön med topp. Ja, ser inte stor ut där bortifrån kanske, som ni ser, men det är ju en fin abborre alltså. Och krokad perfekt i lilla. Kolla vad lätt den satt, Tobbe. Kolla här. Så det satt inte ens. Jag tror det inte släppte. Ja, det var tur. När man köper sån här multimeter-kit så får man ju med sånt här fint måttband. Så man kan rulla ut sådär lite snyggt. Och sen mäta fisken på. Och så kan man få sån här pins om den är tillräckligt lång. Brons, silver eller guld som jag har på min väska här bak faktiskt. Jag ser ni hur många jag har fått. Tar vi ner den här i vattnet, vi står ju i vattnet och fiskar nu så då får man göra sånt här i vattnet också, men det borde gå bra. Vi ska se, jag har ju faktiskt redan fått guldpin på abborre och det är 40 centimeter. Men silver är 30 så att jag tror det här kan vara silverborre, även att den är lite guldig i färgen. Där ligger den ganska bra ska jag säga. Nosen mot plattan. 34 centimeter, Tobbe. 34! Det är silverborre, silverpinn på den. 34 Edvin, det är ju silver, jag hade också på en. Det är ju silverabborre. Det är bra jobbat, det är ingen liten borre. Ja, den är faktiskt riktigt fin för att få på multimeter. Och här kan ni se den då på riktigt avstånd, inte typ 2 kilometer från så den ser ut som en tusenbröder. Utan den är ganska fin och nu har jag redan en silverpinn faktiskt så jag behöver inte beställa hem någon. Men om inte ni har den och fånga en sån här abborre kan ni gå in på Kanal Gratis hemsida och beställa hem en sån där pin och sätta på er multimeterväska. Den får gå tillbaka igen. Du gjorde så vi klarade utmaningen. Tack så mycket abborren. Jag skulle ändå säga att Bodil hon lyckades lite halvbra. Det var lite tröga sjöar och svåra utmaningar men vi lyckades i den här sjön och det är jag glad över. Men jag är väl lite halvtrött om jag ska vara ärlig på att gå i den här sumpen och träskmarken. Det var ju nästan så jag dog tidigare i andra sjön. Men jag har faktiskt fått en inbjudan för att slippa det här landfisket av Let's Feast, som en annan YouTube-kanal som jag fiskade med tidigare, där jag får följa med på deras jungfrutur av deras nya båt som Christian har byggt helt själv utan en enda spik, skruv eller någonting, med bara lim. Och jag vet inte om den håller, men det kan inte vara värre än landfisket i Ingarpasjön. Det är ju lite anledningen varför inte jag ska följa med. Nej, så stort mod har jag inte. Jag står här med en skräckblandad förtjusning och funderar om jag kommer bli blöter idag eller inte. Christian och jag från Let's Feast, vi har filmat en hel del gånger innan vi har fiskat. Men vi har aldrig fiskat från en egengjord båt här. Hur har du gjort ens? Ja, du sa det att du inte vet om den kommer sjunka eller flyta och helt ärligt, jag har inte någon aning heller. Jag har byggt en båt utan någon tidigare kunskap. Jag har aldrig i hela mitt liv byggt en båt innan. Jag hade ingen ritning utan jag bara liksom höftade lite. Så vi helt enkelt se om det flyter. Det är bara lim. Jag hade några skruv för att helt enkelt hålla fast limmet. Annars har jag tagit ut varenda skruv. Ingen skruv, ingen spik, bara lim. Vi snackade tidigare om att det är viktigt att släppa kontroller ibland med fiskar och det känns som att det är exakt det som vi ska göra nu. Så vi bara öppnar kärran och ser hur båten ser ut då. Jag är spänd här. En svensk flagga också! Vilken snygg båt! Det känns ju som att den ändå är stabil. Jag tror det. Här har vi då några skivor med så kallad plywood, a.k.a. plyfa i bygghantverkarspråk. Som jag har då byggt en akterspegel av. Vi har masonitskivor på 6 mm och på 3 mm. Så jag skulle rekommendera att inte trampa längst fram på båten. Det jobbiga är att jag har tätat den på utsidan, jag har tätat den på insidan. Men det jobbiga när man jobbar just med vatten, det är att har jag missat 1 millimeter hål, ja, vad händer då, Tobias? Då blir det Titanic 2. Men jag tycker att kan vi bara ut den här själva, eller? Den väger ungefär lika mycket som en takbåt, så den är ändå relativt lätt. Ja, men ganska lätt gick den. Ja. Nu får vi inte repa upp den bara. Nej, då kommer vi garanterat att sjunka. Är vi redo? Ja. 1, 2, 3. Men det var inte så mycket handtag här. Nej. Mina fingrar. Och nu under själva premiäråkturen kände jag att vi måste ladda upp. Men vi måste till att börja med ha bensin. Det är bra att ha. Skulle den läcka så har jag med mer lim. Och skulle den läcka ännu mer så har jag med ännu mer lim. Och det är ju då World's Toughest Fix. Det är då världens starkaste lim. Här kommer jag med en åra. Och en flytväst. Men nu undrar jag, Tobias, är den här blå eller den lila? Ja, jag vet inte, jag är ju färgblind. Det är jag också. Känns som man är 10 igen och måste på en sån här riktig ungdomsflytväst. Men nu är jag kittad för premiärturen.
Okej, ska vi i med båten då? Ja, vi testar. Ja. Vi låter den stå lite så ser vi om den sjunker till att börja med. Alltså hittills ser det ju bra ut. Jag ser inga vattendroppar. Nej, ingenting. Ska jag hoppa i då? Se om du håller båten här var. Varsågod. Jag är mest nyfiken på hur stabil den är. Ja. Bara du inte åker iväg nu. Nej. Men titta. Oj då. Så jag skulle rekommendera att inte trampa längst fram på båten. Ja. Men, Jag är glad att det var ovanför vattenlinjen i alla fall. oj. Jag kan köra upp där och testa lite. Wow! Men alltså den här går ju. Okej, nu är det öppet vatten här då. Läcker det något? Inte än så länge. Ska posera. Titanic! Fattar så hoppar gasen igång nu. Men nu vet vi ju att båten håller. Så det är väl bara att packa i fiskesakerna och bege sig ut på riktiga fisketuren. Har jag hämtat multimeterutrustningen, för nu vågar jag faktiskt ha min fiskeutrustning i båten. För det känns inte som det kommer sjunka längre. Men du har ju faktiskt gjort en liten bagagelucka här åt mig. Ja, det är perfekt. Jag kan lägga i det här. Ja, varför inte? Ja, den är ju lätt och smidig så det är ju enkelt att skjuta ut den så här. Jag bara hoppas att mötten är hem. Okej. Jag vet inte vad jag skulle ha gjort på annat sätt. Det släpper, limmet släpper här. Smidigt med det här multimetret och så lätt att ta upp när man är en sån här liten båt. Det är ju lite platsbrist kanske, men det fungerar ändå över förväntan. Här har du multimetret. Har du kört med det innan? Nej. Det är bara att kasta ut och... Det är väl ingen raketforskning. Du har den? Jag har den. Den är stor. Kolla, så? en liten borre. Är det världens första abborre i en egengjord båt med lim? Det tror jag 100% att det är. Det var ingen stor rackare. Men årets första borre för min del. Det är till och med det. Ja. Man ska ju inte sticka under stolen med att det är väldigt trångt i båten. Men det nappar ju på för fullt. Jag tror Christian har fått typ 5 fiskar på 5 minuter. Så jag blir ju sugen att tackla upp lite multimeter jag med. Tar jag och slänger ut också. Men han får ju fisk hela tiden. En till där. Ja, så jag hinner knappt släppa i. Och jag är fortfarande på samma maggot som jag var i början, så de sitter verkligen kvar på kroken också. Men jag slänger i samtidigt då, ska se vem som får fisk först. Ja. Jag vann. De är ju starka. Ja. Fin sarv. Titta här. Jag tror det här är en av de större sarvarna vi fått. Så helt klart godkänd. Approved båt. Det går att fånga fisk från den. Jag bara drar lite så här och sen så kan man ta ut kroken. Man ser att en sarv ger åt den är så guldig och har röda fenor här. Verkligen knallröda jämfört med mötten. Men han får gå tillbaka och sen tycker jag att vi ska testa och köra snabbt med den här båten. Det låter lite som du nästan vill bli lite blöt där, Tobias. Vi testar. Men jag tycker det är kul att utmana lite och se var gränserna går. Så upp med multimeterna och sen så blir det full fart med en båtmotor. Båten fungerar långt över förväntan. Inte en enda vattendroppe i hela båten trots att vi maxade motorn. Det var inte mega snabb, men jag tänker så här. När man tar och bygger en ny bil, vad gör man då, Tobias, när man bygger en ny bil? Man tar och krocktestar den, så det är exakt det vi ska göra med den här båten. Köra den hårt in i någon vägg. Okej då, det här är då slutet. En epok av våran prototyp. Nu kommer den, tyvärr, jag tror inte den kommer hålla så mycket längre till. Wow! Jag får trilla i! Okej då. Är vi redo? Ja, jag är redo. Full fart. Gasar ut här. Full fart! Och nu börjar det läcka. Nu börjar det läcka här. Nej, det är gammalt vatten tror jag. Nej. Det är från vågorna. Ja, men alltså den gick ju.
Ja, men alltså det är en stötfångare. Det är meningen att den ska göra sådär. Du måste köra in en gång till med den. Ja! Är vi redo, Tobias? Föddes redo. På med säkerhetsbälten. Nu ska vi ta sats. Finns det inga säkerhetsbälten? Flytväst. Full gas! Framåt marsch! Jäklar. Nu går det fort! Ah! Håll dig, Tobias! Håll dig det här. Håll dig! Det här kommer inte gå bra. Vad hände? Jag var diesel! Jag vet inte. Vad hände? Det var flodvåga på arslet. Men det sjunker ju inte än. Nej, vi får ju liksom säga att den är krocksäker. Ja, men jag tror den kanske knäckte med en till. Ja, sista då. Sista krocktestet nu då. Mayday! Nej, den är knäckt. Håll ihop den! Håll ihop den! Den är knäckt. Nej, den är knäckt nu. Titta här, liksom bara forsar in vatten. Nej! Ska ta över. Vi sjunker! Ja, alltså det bara forsar in vatten här. Alltså det här är ingen liten spricka. Nej, den åker bort! Alltså jag måste få igång motorn. Håll dig! Släpp, nu kör vi! Mayday! Ja, Alla framme! vi överlevde. Hej! Snyggt jobbat! Samma. Även om svenska flaggan viftar i topp kan jag säga att båten inte längre är i toppskick. Här är den av. Och nu är den av ännu mer. Och här. Helt förstörd. Och det är här som den börjar läcka in vatten. Men det är också bra om man ska ta ut vattnet i båten och bara fälla ner den här fliken. Jag måste ändå medge det att jag var lite blöt i kalsongerna där ett tag när båten började drifta och inte får igång motorn. Och den tar in vatten. Men vi behövde kraschtesta den ganska ordentligt för att den skulle gå sönder. Men det är ju inte själva limmet som har släppt här utan det är materialet som var lite för vet kanske. Men jag ska säga, försöker man inte kraschtesta den här båten, då hade den fungerat alldeles utmärkt. Det tror jag 100%. Så jag ska man kanske inte använda fasadfärg som jag har använt. Det rekommenderas inte. Och som sagt, vill ni se när Christian från Let's Fish bygger den här båten kan du gå in på deras YouTube-kanal. Jag kan länka i beskrivningen. Gimme 5. Grymt jobbat! Bra jobbat. Och vill ni se mer sånt här, glöm inte gilla, prenumerera så ses vi i nästa video. Tja! Nu blir det bortklippta scener. Tänk om du visste vad du ska göra nu. Vad jobbigt val för dig. Ja, tur du inte vet bättre. Det är som en svart skugga som rör sig bara. Måste ju living on the edge. Så Tobbe, fram med masken. Vi har skaffat en karta. Karta, det var väldigt småländskt.